Det var så här att vi sedan 2001 började jobba med hälsofrämjande arbetsplats som fokus. Så min roll är att stödja hälsofrämjande processer hos medarbetarna på arbetsplatserna och ute i organisationen. Och vi jobbade upp det här med friskvård och hälsoaktiviteter på arbetsplatser och sådana saker. Och sen var det rätt så väl i ordning så att säga, och på plats så kände vi att det fanns ett steg till att gå. Och det hade jag ju gått och grunnat på ett tag innan jag stötte på Skådebanan som det hette då. Jo, jag märkte ju det. Jag visste att det fanns ett behov av kulturaktiviteter. Bland annat en konstförening som vi hade förlorat, som hade lagts ner på grund av att det var så många pensionärer som var med den, så det gick liksom inte att hantera. Och när jag då fick det här avtalet i min hand och skulle börja ta kontakt och börja bygga upp ett nätverk med kulturinspiratörer, som vi kallar dem för då, så gick det hur lätt som helst. Jag kallar mig för huvudkulturombud. Bara på skoj. Mm. Men nej, det jag gör, det är ju att jag ser till att det finns kulturinspiratörer på arbetsplatserna. Och informerar om det och skickar ut. Och när någon har slutat och det inte kommer någon ny och så, så ser jag till att det kommer nya. Och ser till att de kommer hit på utbildning. Och så gör jag en kulturinspiratörsträff med en kreativ kick, som ju är en annan utav metoderna. En gång per år brukar jag göra det för att liksom försöka samla dem och inspirera. Ja, så vi vill ju stärka medarbetarnas hälsa och välbefinnande, att det ska vara kreativt och kul och både gå till jobbet och vara på jobbet. Och med just den här kulturdelen så vill vi berika samtalen på arbetsplatsen, föra in lite nya perspektiv. Det behöver inte vara så att alla går iväg på någonting och gör det tillsammans. Det kan vara kulturinspiratören som har varit på någonting eller haft med sig några stycken. Men kanske att man pratar om något annat vid fikat. Det kanske väcker någon tanke. Jag har ju också genom de här kreativa kickarna försökt att inspirera till att man kan ta kulturen till jobbet. Att man kan göra någonting där. Och det har jag hört nu här, att det är flera av våra enheter som har gjort det. Som har jag har känt att de behöver göra någonting för att kanske avleda uppmärksamheten eller få lite mer kreativitet inne på arbetsplatsen.